Idag ska vi tala om barnets rätt till vaccination och hur bra vi skyddar våra barn. I den här presentationen går vi igenom material som finns i vaccinationsguiden för småbarn som kommer ut på svenska alldeles de här dagarna. Finland har ratificerat FNs konvention om barnets rättigheter. I artikel 6 sägs det att varje barn har rätt till livet. Konventionsstaterna ska till det yttersta av sin förmåga säkerställa barnets överlevnad och utveckling. Och i artikel 24 sägs det att barnet har rätt att åtnjuta bästa uppnåeliga hälsa. Konventionsstaterna ska sträva efter att säkerställa att inget barn är berövat sin rätt att ha tillgång till hälso- och sjukvård. Konventionsstaterna ska säkerställa särskilt vidta lämpliga åtgärder för att minska spädbarns- och barnadödligheten och bekämpa sjukdom och undernäring. Säkerställa att alla barnen tillhandahålls nödvändig sjukvård och hälsovård med tonvikt på utveckling av primärvården. Utveckla förebyggande hälsovård, föräldrarådgivning samt undervisning om och hjälpa i familjeplaneringsfrågor och tjänster. Barnet har alltså rätt till vaccinationer. Ett heltäckande vaccinationsprogram är en förmån och en rättighet för barnet. Vaccinationerna spelar en viktig roll i barnets hälsovård. Vaccinationerna skyddar mot smittsamma sjukdomar som utgör en stor risk för det ovaccinerade barnet och eventuellt kan leda till döden eller invaliditet. Ett nationellt vaccinationsprogram som baserar sig på tillförlitlig forskning är väl genomfört, som är väl genomfört gagnar barnet. Och vaccinationsprogrammet är utformat så att barnet skyddas så bra som möjligt under olika skeden av barndomen. Det nationella vaccinationsprogrammet har noggrant övervägts av sakkunniga och programmet har anpassats till Finlands behov. Och vid planeringen har följande beaktats. Åldern då risken att insjukna i en specifik sjukdom är som störst och den optimala åldern för vaccinationen för att uppnå bra effekt och säkerhet. Det är viktigt att man har säkert vet i vilken ålder det är bäst att vaccinera. Och det är de sakkunniga som kan avgöra den saken bäst. Det nationella vaccinationsschemat i förhållande till de övriga vaccinationerna. En och samma rådgivningsmöte kan man då få flera vaccinationer för att underlätta både för barnet och för föräldrarna. Varje vaccination erbjuds barnet vid en ålder som ger maximalt skydd vid rätt tid. Det nationella vaccinationsprogrammet utvecklas kontinuerligt och kompletteras vid behov. Det nationella vaccinationsprogrammet evalueras kontinuerligt. Och för att skydda barnen mot olika smittsamma sjukdomar har programmet efter moget övervägande utökats med nya effektiva vacciner då det blivit tillgängliga. Vaccinationstidtabellerna ändras då epidemisituationen utanför landets gränser eller i Finland så kräver. Det nationella vaccinationsprogrammets fördelar och vaccinationernas eventuella biverkningar bedöms kontinuerligt genom uppföljning av vaccinationstäckningen och effekten. Uppföljning av förekomsten av sjukdomar som kan förebyggas med vaccination och uppföljning av eventuella biverkningar av vaccination. Och vaccinationsprogrammet har förändrats då biverkningar rapporterats. Som exempel kan man nämna att BCG-vaccinet ges numera bara till barn som har stor risk att insjukna i tuberkulos. Och vaccinationerna i det nationella vaccinationsprogrammet
är en förmån för barnet och barnet har rätt till dem. Alla barn i Finland har rätt till vaccination mot 12 olika sjukdomar som ni ser här i tabellen till höger. Och barn som tillhör speciella riskgrupper erbjuds extra skydd mot vissa sjukdomar. Det nationella vaccinationsprogrammet skyddar barnen mot infektions- och smittsamma sjukdomar och förebygger eventuella följdsjukdomar, permanenta skador och död. Vaccinationerna i det nationella vaccinationsprogrammet är alltså en förmån för barnet. Det kan man poängtera i många olika sammanhang. Och barnet har rätt till dem. Vaccinationen ger i första hand personligt skydd till den vaccinerade. En del av vaccinerna minskar spridningen av sjukdomar från en människa till en annan. Och med heltäckande vaccination minskar sjukdomsalstrarnas fotfäste i vår omgivning. Flockskyddet ger vid heltäckande vaccinationer en extra fördel som har stor betydelse speciellt vid effektiv bekämpning av vissa sjukdomar. Barnets eget skydd blir också bättre om även barnen i omgivningen är vaccinerade. Vaccinationerna och ett funktionerande vaccinationsprogram är en rättighet och en gemensam angelägenhet för oss alla. En hög vaccinationstäckning och därpå följande flockimmunitet leder till ett gott skydd för alla våra barn. Det lönar sig att informera föräldrar och familjer om grundprinciperna. Dina vaccinationer skyddar mig. Mina vaccinationer dig och våra gemensamma vaccinationer skyddar dem som ännu inte har uppnått vaccinationsåldern eller dem som inte kan vaccineras på grund av sjukdom eller annan orsak beroende på hälsotillståndet. Till exempel i samband med en hälsoenkät har föräldrarna berättat att insikten om att även andra skyddas har påverkat deras resultat om vaccination i positiv riktning. Så gemensamt ansvar upplevs som viktigt. Men föräldrarna bär ansvaret. Barnen har rätt till vaccination. Småbarnsföräldrarna gör många viktiga beslut på barnens vägnar. Om det inte finns medicinska hinder för vaccination har barnet nytta av de rekommenderade vaccinationerna. Det lönar sig inte att bara lita på flockimmuniteten. Det indirekta skyddet är osäkert och gäller inte alla sjukdomar. Om föräldrarna är osäkra, trots barnets rätt till vaccination, lönar det sig att förutom av de ovannämnda diskutera bland annat följande saker. Hurudana var sjukdomarna som nu nästan glömts bort efter att de framgångsrikt har bekämpat med vaccination? Och vilken betydelse har vaccinationerna på barnets hälsa? Och vilka riskerna är för ett ovaccinerat barn? Lönar sig också att betona. Nå, föräldrarna har ansvaret som sagt och barnen behöver vaccination, men eftersom riskanalys är svårt ska den professionella hälsovårdspersonalen hjälpa till vid olika riskbedömningar. Man bör vara lyhörd för den rädsla som kan komma fram i samband med vaccinationer och yrkeskunskap som baserar sig på evidensbaserad forskning hjälper då man ska bemöta farhågorna. Vaccinationsguiden för småbarn riktar sig till familjerna och stöder dig i ditt arbete. Och den här vaccinationsguiden på svenska kommer alldeles snart ut. Och ni hittar frågor och svar på THL:s vaccinsidor och praktiska anvisningar. Och hur bra skyddar vi våra barn?
Heltäckande uppgifter om utförda vaccinationer erhålls ännu inte från alla verksamhetsområden. Det nationella vaccinationsregistret ger oss stora mängder väldokumenterade uppgifter om vaccinationerna. Vaccinationsuppgifterna förs till vaccinationsregistret som en del av HILMA-vårdanmälningssystemet. Men tyvärr förekommer det fortfarande delvis brister i registreringen av vaccinationerna och inhämtning av data från HILMA. Problemen varierar lokalt och brister i dataöverföring kan även vara tillfälliga. För tillfället fås heltäckande uppgifter bara från den offentliga primära hälsovården. Följande steg är att förbättra vaccinationsdokumentationen och datainsamlingen från specialsjukvården och från den privata sektorns leverantörer. Alla barnrådgivningar bör fästa uppmärksamhet vid korrekt registrering och rapportering av vaccinationerna. Det lönar sig att gå igenom det korrekta registreringssättet tillsammans med den huvudansvariga för patientinformationssystemet. Den huvudansvariga kan korrigera eventuella problemområden och hjälpa till med eventuella korrigeringar av införda vaccinationsuppgifter. Det är viktigt att kontinuerligt se över den egna verksamheten, informera och ha fortlöpande skolning om registreringen. På vaccinationssidorna finns instruktioner om vaccinationsregistrering och även information om vaccinationsregistret på nationell nivå. Ni kan gå praktiska anvisningar, registrering av vacciner, det nationella vaccinationsprogrammet, vaccinationsregister på THLs sidor. En hög vaccinationstäckning ökar förtroende för vaccinationer och vaccinationsprogrammet. Därför är det så viktigt med en korrekt registrering. En vaccinationstäckningsrapport som saknar en del information om det verkliga antalet vaccinationer kan ge en felaktig bild av vaccinationsacceptansen och kan försvaga det allmänna förtroendet för vaccinationsprogrammet. En låg täckning kan förverkliga sig själv. Man bör bli av den åsikten att det är inte så viktigt att den är heltäckande, den här vaccinationen. Utan man vet inte att det kanske är mycket bättre resultat de facto. En vaccinationstäckningsrapport som är lägre än den egentliga täckningen ger alltså en felaktig bild av antalet ovaccinerade eller delvis vaccinerade. Och det försvårar uppföljningen av vaccinationseffekten och säkerheten. Och det försvårar utvärderingen av vaccinationernas fördelar och eventuella biverkningar i det nationella vaccinationsprogrammet. Och det försvårar utvärdering och utveckling av vaccinationsprogrammet. Nästan alla barn börjar vaccinationen med det femvalenta vaccinet. Det är viktigt att man fäster vikt vid att hela vaccinationsserien fullföljs och dokumenteras. Det femvalenta vaccinet skyddar barnet mot difteri, tetanus, kikhosta, polio och HIV. Av år 2015 födda barn påbörjade närmare 99% vaccinationsserien, vilket är otroligt fint. I Österbotten har täckningen varit klart lägre än i andra områden. Barnet behöver hela serien för att ha ett bra skydd. Det är mycket ovanligt att den femvalenta vaccinationsserien inte skulle kunna ges eller fullföljas av medicinska orsaker. Och antalet barn som får tre doser är anmärkningsvärt mycket lägre än den kunde vara. Troligtvis beror detta till största delen på problem som härrör sig till dokumentationen eller dataöverföringen, får vi hoppas. Och detta bör då definitivt uppmärksammas så att vi får korrekta resultat. Och vi skyddar då effektivt barnen mot farliga sjukdomar som till exempel tetanus, som även kallas ställkramp. Och alla behöver skydd mot tetanus.
Bakterien som förorsakar tetanus finns överallt i marken och bland annat i tarmen hos djur. Tetanus sprids inte från människa till människa, så därför skyddas inte ett barn bara därför att andra har vaccinerats. Det finns utförligt beskrivet det här tetanus, så överläkare Tuija Leinos bildspel om tetanussjukdomar hittas på THL:s sidor. Kan sökas under vaccinationers sidor på DT-vaccinationssidan under utbildningsmaterial. Kort om tetanus kan man säga att det faktiskt förekom år 2000 till 2017 21 tetanusfall. Och av dessa var en tredjedel unga vaccinerade med lokal tetanus. Och två togs in på sjukhus för observation och tillfrisknade bra. Och hälften av fallen från egentliga Finland. Men de övriga av de här fallen var då äldre med bristfällig vaccination och svårt sjukdomsförlopp. Så det är viktigt att uppmärksamma tetanusvaccinationerna. Och vi skyddar effektivt barnen mot farliga sjukdomar, till exempel difteri. Av dem som insjuknar i difteri dör 5-10% på grund av kvävning, beroende på svullnad i svalget eller på grund av allvarliga skador i hjärtat eller andra organ orsakade av giftet som difteribakterien utsöndrar. Vaccinet kan inte helt förhindra att bakterien fäster sig på svalgets slemhinnor, men vaccinationen kan förhindra de svåra fallen av difteri. Difteri är sällsynt i västvärlden tack vare vaccinationerna, men sjukdomen förekommer i andra områden. Det råder brist på difteri-antitoxin för behandling av difteri i hela världen, så vaccinationen ger det bästa skyddet. Och så skyddar vi barnen också effektivt mot polio, även kallad barnförlamning. Poliovaccinet minskar förekomsten av poliovirus men hindrar inte alltid smittan, eftersom polioinfektionen är långvarig och ofta inte ger symptom, kan smittan spridas vidare utan att den smittade vet om det. En liten del av de som fått smittan insjuknar allvarligt. Polioviruset skadar cellerna i det centrala nervsystemet som kan leda till att musklerna i extremiteterna förlamas och därefter förtvinar. Var tionde patient som förlamas dör då andningsmuskulaturen förlamas. Poliovaccinet hindrar effektivt speciellt de svåra sjukdomsformerna. Så det är alltså fortfarande viktigt att barnen vaccineras mot polio, fast sjukdomen inte förekommer i Finland. Och så har vi kikhostan, även kallad pertussis, som vi också skyddar barnen effektivt mot. Kikhostan förekommer fortfarande som lokala epidemier bland skolelever och fullvuxna eftersom skyddet efter vaccinationen försvagas med tiden. Inte heller genomgången kikhosta ger livslångt skydd. Och kikhostan smittar lätt och kikhostan kan vara farlig, livsfarlig för småbarn och spädbarn. Så det är oerhört viktigt att skydda spädbarnen mot kikhosta genom att ge femkomponentvaccinet vid rätt tidpunkt. Och så skyddar vi barnen mot HIB-sjukdomar. HIB-bakterien förorsakar svåra infektioner. Sådana sjukdomar är hjärnhinneinflammation, blodförgiftning, lunginflammation, led- och beninflammation och struplocksinflammation som leder till att luftvägarna täpps till. Heltäckande vaccinationer minskar antalet människor som bär på bakterien i svalget, men helt kan man inte få HIV-sjukdomen eliminerad i Finland. Så det är alltså oerhört viktigt att skydda barnen genom att vaccinera med femvalent vaccinet. De som har ett otillräckligt skydd eller ovaccinerade mot HIV-sjukdomar kan fortfarande insjukna om de ännu inte uppnått vaccinationsåldern eller har ofullständig vaccinationsserie. Och de kan insjukna om de har förstorad risk på grund av sjukdom eller vård
som till exempel om mjälten är borttagen eller om det lider av immunbrist. När vi 4 års åldern ges boosterdosen för att förstärka det viktiga skyddet. Med det fyrvalenta vaccinet förstärks barnets skydd mot difteri, tetanus, kikhosta och polio. Den nationella vaccinationstäckningen för barn födda år 2011 är cirka 95%, vilket är glädjande. Det förekommer lite större lokala skillnader i vaccinationstäckningen jämfört med de femvalenta vaccinationerna. Vaccinet ges i en ålder som sammanfaller med en omfattande hälso- och läkarundersökning. Och det kan hända att det är därför man måste fästa speciell vikt vid dokumentationen och registreringen av vaccinationer så att alla givna fyravalent vaccinationer säkert införs i vaccinationsregistret. Det kan hända i och med den här omfattande hälso- och läkarundersökningen att rapporteringen kanske ibland glöms bort. Så att vi hoppas att vaccinationstäckningen egentligen är lite högre än 95%. Vaccinationstäckningen i vaccinationsprogrammet för småbarn är utmärkt med undantag av några regionala skillnader. Om man ser på år 2016 födda så påbörjade 92% av barnen rotavirusvaccinationsserien och 96% pneumokockvaccinationsserien. Här ser vi de kartorna på Finland, så ser vi den mörkgröna är den bästa vaccinationstäckningen och den kraftigt röda, där har de tyvärr ganska låg vaccinationstäckning. För dessa vacciner förekommer alltså lokala skillnader i vaccinationstäckningen och större skillnader med det fyravalenta än med det femvalenta vaccinet. Barnet har ett bra skydd mot kräk- och diarrésjukdomar som skulle kräva sjukhusvård. Rotavirusvaccinet har minskat behovet av sjukvård bland barnen under 5 år. Så tack vare vaccinet undviks 9 av 10 rotavirusinfektioner som kräver sjukhusvård. Det är alldeles fantastiskt. Och tack vare vaccinet undviks 2/3 av alla tarminfektioner som kräver sjukhusvård. Och barnet får genom vaccinationet utmärkt skydd mot svåra pneumokocksjukdomar. Och vaccinet motverkar effektivt pneumokocksjukdomarna. Hos småbarn har vaccinationerna minskat fallen av pneumokockorsakade blodförgiftningar och hjärnhinneinflammationer med 80% och lunginflammationer som konstaterats på sjukhuset har minskat med 77%, vilket är alldeles otroligt bra. Vaccinerna skyddar våra barn och därför får man inte tappa fokus då det gäller vaccinationerna. Det finns inte speciella mediciner mot alla sjukdomar. En del av sjukdomarna kan bara förhindras med vaccination. En del av sjukdomarna skulle återkomma mycket snabbt, en del långsammare, om vi inte skulle skydda våra barn med vaccinationer eller om vaccinationstäckningen minskar. Och MPR-vaccinationen skyddar effektivt barnet mot mässling, båssjuka och röda hund. Med hjälp av vaccinationerna har vi utplånat de så kallade inhemska MPR-sjukdomarna i Finland. Samtidigt har vi effektivt skyddat våra barn mot följsjukdomar, invaliditet och dödsfall som är förknippade med MPR-sjukdomarna. Och vaccinationerna har utrotat mässlingens följsjukdomar i Finland och MPR-vaccinet har utrotat påssjukans följsjukdomar i Finland. Och MPR-vaccinationen förebygger årligen i genomsnitt många fall av lunginflammation, kramper och hjärninflammation och dödsfall. Och den förebygger årligen också
påsjukan förhindrar det här, MPR-vaccinationen förhindrar hjärnhinneinflammationer, testikelinflammationer och hjärnhinneinflammationer som är följdsjukdom av påsjukan alltså. Det förekommer stora regionala skillnader i vaccinationstäckningen. Lokala epidemier och smittspridning kan förekomma. MPR-vaccinationstäckningen bör hela tiden vara på en mycket hög nivå för att varje barn ska ha ett bra skydd. Och så kommer vi till influensan. Småbarnens vaccinationstäckning mot influensan har ökat hela tiden, vilket är glädjande. Den riksomfattande vaccinationstäckningen ökar stadigt, men det förekommer tyvärr stora skillnader mellan hälsostationer, sjukvårdsdistrikt och på landskapsnivå. Här ser ni hur kurvan har stigit fantastiskt från 2012 till 2018. Influensavaccinationen skyddar barnet mot svår influensa och mot eventuella följdsjukdomar. Vaccinationen skyddar mycket effektivt barnet mot allvarliga vattkoppor och följdsjukdomar. Vattkopporna kan vara en svår sjukdom och två vaccindoser ger ett 93% skydd mot alla fall av vattkoppssmitta och 100% skydd mot svåra fall. Det är ju ett av våra vacciner som är nu senast införda, det här vattkoppsvaccinet. Barnet har alltså rätt till vaccinationer. Men hur bra skyddar vi våra barn? Barnen har rätt till en så god hälsa som möjligt. Vaccinationerna är barnets rättighet. Ett vaccinationsprogram som baserar sig på evidensbaserad forskning är planerad av experter och är väl utförd är förenlig med barnets bästa. Småbarnsföräldrarna gör viktiga beslut på barnets vägnar. Vi har effektivt skyddat barnen mot infektioner och smittsamma sjukdomar. Vi har även framgångsrikt bekämpat följdsjukdomar, invaliditet och dödsfall med vaccinationsprogrammet. Vi får inte ge avkall på att skydda barnens hälsa. Vi fortsätter arbeta tillsammans med familjerna och föräldrarna. Den här presentationen var då baserad på den här rådgivningsguiden som kommer ut i pappersform. Här var den alltså den här finska versionen. Och vaccinationskontaktpersonerna har fått ett meddelande hur man kan beställa det här häftet till rådgivningen för att delas ut bland familjerna. Nu går den här beställningen ut den 28 februari, så det gäller att snabba på. Den här vaccinationsguiden finns också på THL:s webbsidor. Ni hittar den lätt där. Det finns en bild.